Side 189 I kompendiet. Nå har vi gått gjennom teorien for Poisson-fordeling, og nå skal vi se på et konkret eksempel. Side 189. Det viser deg at det kommer 30 kunder innom skjellstasjonen I Rensvika I Kristiansund hver time for å fylle diesel. Altså 30 kunder I timen. En god antagelse I denne sammenheng at kundene kommer uavhengig av hverandre. Og der ser dere antagelsene som vi bruker å ha, uavhengighet, for hvis det ikke det, så blir det veldig vanskelig generelt. Anta videre at hver kunde bruker 5 minutter på å fylle diesel. De har 2 dieselpumper på stasjonen. Anta videre at dersom alle pumpene opptatt, så kjører potensielle kunder videre til nærmeste konkurrent. Dermed det tapt salg for skjellstasjonen på Rensvika. Så la oss definere variabelen X, og som jeg sagt til dere før, det ikke vits å skrive opp det som står I oppgaven, for det får dere ikke poeng for, men det å skrive opp hva den stokastiske variabelen hvis det oppgitt I oppgaven, så viktig at den kan være verdt å skrive ned, for det der oppgaven ligger. X antall, hashtag da, antall dieselkunder. Antall dieselkunder som kommer innom skjellstasjonen I en periode, I en femminuttsperiode. I en femminperiode. Nå skriver vi bare kort versjonen på tavla her. Så det antall kunder som kommer inn I en femminuttsperiode. Hva slags sannsynlighet har fordelingen til den stokastiske variabelen X? Så A, hvor altså det her en stokastisk variabel. Og da skal vi, og her ser dere at I sier ikke hva slags fordeling det vi skal begrunne det. Så det oppgaven her litt vanskelig. Så la oss se litt på det. Her suksesssannsynligheten, her er ikke suksesssannsynligheten P og antall forsøk gitt. Så vi vet ikke hva Nils og Peter Det står ikke hvor stor sannsynlighet det for at det kommer en kunde. Det står heller ikke hvor mange forsøk det Men det som står da, som binomisk sannsynlighetsfordeling, ikke hensiktsmessig å bruke den oppgaven her. Av tilsvarende grunn så jeg heller hypergeometrisk fordeling aktuell. Og her ser vi bruker litt eliminasjonsmetoden. Vi eliminerer dem det ikke kan være, og det kan være veldig bra, for da går vi gjennom de potensielle kandidatene som vi har. Men siden denne oppgaven dreier seg om begivenheter innenfor et tidsintervall, altså en rate, hvor mange som kommer innenfor en femminuttersperiode, så dette her en sånn ratesituasjon, der vi ser at den her hensiktsmessig å skrive ved hjelp av Poisson-fordeling. Siden X beskriver antall begivenheter innenfor et tidsrom. I dette tilfellet 5 minutter. Så kan X-en så kan det være hensiktsmessig å matematisk modellere x-en ved hjelp av en Poisson-fordeling. Så det hensiktsmessig, så den matematiske modellen Poisson-fordeling en mulig kandidat. Så den matematiske modellen X Poi Lambda en god kandidat. Sånn. Og du ser at de skriver litt annerledes enn det står I kompendiet, og du ser at det mange forskjellige måter å skrive det her på. Altså, siden X, den stokastiske variabelen, beskriver antall begivenheter innenfor et tidsrom, så den matematiske modellen som beskriver den stokastiske variabelen, kan da være på så fordeling. Det kan være en god kandidat. Så da har vi begrunnet hvorfor vi har at X har legget på så. Det var oppgave A, og den på en måte den litt vanskelige oppgaven her, faktisk. Hvor mange
Kunder svinger innom skjellstasjonen I Rensvika I løpet av 5 minutter. Det neste spørsmål, og det ikke et statistikkspørsmål egentlig, men det for å det bare for å forklare litt om hvordan, hva vi snakker om her. I oppgaven, altså, hvis vi ser her, hva det oppgaven jeg spør om? Det det vanskelige nå. Det vi skal finne her altså antall personer som kommer innenfor en 5-minuttersperiode. Antall kunder I en 5-minuttersperiode. Da det her den vanskelige oppgaven. Dette det nesten ingen får til. Antall kunder I en 5-minuttersperiode, det liksom ser hva slags størrelse det Dette det oppgaven jeg spør om. Hva det oppgaven jeg spør etter? Men landene jo raten. Og det raten til, som tilhører x-en. Og hva x-en? Jo, det antall kunder I en 5-minuttersperiode. Hva det oppgaven spør om? Antall kunder, dieselkunder da, I en 5-minuttersperiode. Det vanskelige her, hun skriver bare klart, for det har ikke noe med oppgaven her. Det vanskelige her, å skjønne at det oppgaven spør om lambda. Det vanskelige her i oppgave B å skjønne at oppgaven spør etter lambda. Det problemet. Og det det veldig få som får til. Og det dette som problemet med mange av oppgavene. Hva det den norsk teksten her, som altså denne karen her? Den her. Hva det den spør etter? Altså denne karen. Den gule linja her nå, altså antall kunder I 5-minuttersperioden, det det som landa. Så det landa jeg spør etter. Men hvis det kommer 30 kunder I løpet av en time, det kommer altså 30 kunder I løpet av en time, hvor mange kommer det da I løpet av 5 minutter? Skal vi se. 5 minutter. Hvor mange minutter det I en time? 60 minutter. Så det kommer brukt en femdel på 60. Skal jeg vise dere hva det Bare et øyeblikk til å vise hvordan vi tenker. Skal vi se. 5 delt på 60. Det altså 0,083. Så det betyr at det kommer det her, tallet her nå, lik 0,0833 kunder. Det skal vi se. Det ikke helt riktig. Jeg må bare tenke meg om. Hvordan vi skal fronte dette. Skal vi se nå. Det ikke riktig. Det skriver her. Så så 5 minutter 0,3 timer. Enig? At det der antall timer som dette 5 minutter det 0,0833 timer. Men I løpet av en time da, så kommer det 30. Så hvis de da tar her nå, gange 30 kunder per time. Du enig? Det betyr at her skal jeg vise dere litt benevning. Så den her, da det 8,0833 timer gange 30 kunder per time. Det noen som ser hva vi kan gjøre her?
Vi har alltså 5 minuter. Det är samma som 0,0833 timmar. Och det ska vi gange med 30 kunder i timmen, för det är en rate. Ser du att vi har timmar här och vi har timmar där. Vad kan vi göra? Vi stryk benämningen timme. Vad är det vi står igen med? Vi står igen med 0,833 gange 30. Och när vi regner ut det så får vi 2,5 kunder. Det här nu, det betyder per 5 minuter. Så vi har 2,5 kunder i 5 minuter. Så vi får vänta oss 2,5 timme, nej 2,5 kunder i löpet av den 5 minuters perioden. Och det är baserat på att vi har 30 kunder i löpet i timmen. Då ser du att detta här, det var egentligen bara inledning till det att inledning till det att finna landa. Och så visar docker samtidigt hur som gör det med benämning. För här är det många som rotar och tar lite fel och gange och delar lite fel. Men då säger det att det kan vara lurt och se lite på benämningen. För det som står här är 30 kunder per timme. Ja, men då måste vi omgöra hur många bröckdelar av en timme är en 5 minuter. Jo, en 5 minuter. Det är bara bröckdel 0, eller 5 på 60 då, som är 0,0833 timmar. Så 0,0833 timmar, det är 5 minuter. Och så gånger vi det med 30. Då vet vi, då ser vi att timmar strykes och vi står igen med hur många kunder som kommer då i den nya perioden, 5 minuters perioden. Då har vi det vi trenger. För då har vi fördelningen och vi har landat. Så tar vi nästa spörsmål. Det är det här. Vad är sannolikheten för att Shell-stationen på Rensvika mister en kunde? Och då vill jag att ni ska tänka på det och så tar vi 5 minuters, där tar vi en minipaus för att diska av tavlan. Nästa spörsmål. Och vad är sannolikheten för att Shell-stationen på Rensvika mister en kunde? Alltså det vi ska finna ut här är sannolikheten för att mista en kunde. Så det är en p-sannolikhet de spör efter. Och det är ett tal mellan vilket intervall kan man sannolikhet vara? Vilket intervall måste sannolikhet ligga mellan? Är det en som ser det? Vilken sannolikhet? Ja, kan du säga det? Mellan 0 och 1. Så det vi spör efter är p av mista kunde. Och det är tal vi snackar om nu. Hur ska vi angripa denna uppgave där? Hur ska vi regna ut en sannolikhet i den här sammanhängen här? Hur ska vi tänka? Det är enten tabell eller formel. Vad vi ska göra här? Hur ska vi regna ut en sannolikhet i den sammanhängen här nu? Formel, ja. Och då tänker vi, varför gjorde vi uppgave A? Tror du det? För vi vet från uppgave A så vet vi att x är FOI med lambda. Och vad vet vi från uppgave B? Att lambda är 2,5 kunder i 5 minuter. Ja, men då har vi en formel för detta här. Och formeln är detta. Det är alltså på såfördelning, då har vi denna formeln. Så bruk det där på sidan 231 en väldigt god översikt. Så det vi gör då skriver vi bara lambda. Nej. Vad ser vi här nu? Det är en viktig poäng, ja. Det är sannolikheten. Det var istället lite rask. Sannolikheten för att mista en kunde, det betyder att det kommer mer än 2 kunder i löpet av 5 minuter. För detta med 2 pumpar. Och hvis det kommer mer än 2 kunder, alltså hvis det kommer 3 kunder, så må den tredje stå i kö. För det är de 2 andra upptatt.
Så innanför en 5-minutersperiod, för det tar 5 minuter att fylla bensin eller diesel. Och under 5 minuter, visst kommer två kunder och så står de och tankar och tar 5 minuter. Och så kommer den tredje, då måste han stå och vänta till en av dem är färdig. Så visst det kommer innanför en 5-minutersperiod, så kommer det då x antal kunder innanför en 5-minutersperiod är större än 2. Då är det vi har ett problem. Så det vi kan se, då missar vi kunden. Så det betyder att det är samma som x lik 3 plus x lik 4 plus x lik 5 plus x lik 6 plus och så vidare upp till uendelig. I teorin så kan det komma uendelig kunder, själv om det inte sker i praxis, självklart. Ja. Men då vet vi att det här är på så fördelt. Och då är det bara att sätta in formeln då. Och får 3 4 5 6 7 8 9 10 och upp till vänligheten. Eller? Då, vi kan max ha 0 kunder, och då gör vi akkurat det samma som vi gjorde tidigare i uppgave 1D. Och så vidare, så tar vi och skriver upp då bara den här. Plus x är lik t plus x är lik 4 och så vidare. Och så här tog du vänligheten, och vad blir summen här? 1. Fordi at det er dette de spør etter, x større enn 2, som starter da fra 3, 4 og 5, da velger vi å starte her. Da velger vi å gjøre køtten her nå. Så vi tar altså hele den karen der. Hva er den lik? Hva er den karen der lik? P av x større enn 2. Enig? Så det vi har her nå, det er da p av x lik 0 pluss p av x lik 1 pluss p av x lik 2 pluss p av x er større enn 2. Och det är lik 1. Right? Så det enda vi har brukt, det är det faktum att sedan det här är nyllig sannolikhetsfördelning, så måste alla summeras upp till 1. Det gäller alltid, det är inte ett enda undantag i hela världen. För visst det inte är det, så är det inte en sannolikhet. Grejt. Men det är denna vi ska finna. Ska finna. Så det är uppgiften att spöra om, för det att det att mista en kunde. Det vill säga mer än det kan mer än 2 kunder i löpande 5-minutersperiod, alltså 3 eller mer, och då har vi ett problem för vi har bara 2 pumpar. Så det betyder att finna ut det där är sannolikheten för att mista kunde, för det att det där är sannolikheten för att det kommer mer än 2. Och mer än 2 är alltså 3 och uppover. Så det betyder att nullern tar vi på andra sidan. Eneren tar vi på andre siden, og p av 2 tar vi på andre siden. Så det her blir, er da følgende. Da ser vi det at mindre enn 2 her nå, da summerer vi altså over 0, 1 og 2. 0, 1 og 2. Så det blir 1 minus. Och du ser att här har jag bara skrivit direkt det här nå, så har jag bara skrivit detta här därifrån till dit. Det har jag bara skrivit direkt. Alltså, jag har bara skrivit därifrån till dit, och när du får lite träning så gör du det på strak arm. Du treng inte att skriva upp detta här kvar gång. Men jag vill att du ska göra det kanske 2-3 första gången för att få det i blodet.
Och då ser du, då måste vi regna ut x 012 och då måste vi bruka en formel för det. Och då vet vi att det här är på så fördelt och därför så brukar vi denna formel. Och så sätter vi in och då är lite kalkylatorarbete och sånting. Och när vi gör det så får vi 0,46. Så sätter vi in det här och får 1 minus p av x lik 0 plus p av x lik 1 plus p av x lik 2. Då satte jag en parentes här bara. Sant? Så dere det? Det är forskjellig det, men där satte jeg parentesen också där nå. Och så satte vi in det och så regnet ut och får 0,46. Det är alltså nästan 50% eller det är 46% sannolikhet för att du missar en kunde. Det är dumt. Då har jag tappat salg. Då tjänar jag inte pengar. Ska de köpa en pumpe till då, som kanske har 3 stycken? Det är spörsmålet. Kan vi svara på lite senare. Så går vi nästa spörsmål. Vad är förväntat antal kunder innanför en 5-minutersperiod? Se. Vad är det uppgiften att spöra efter? Husk. X är lik antal kunder. Och då snackar vi om dieselkunder här då. Antal kunder innanför en period på 5 minuter. Vad är och så spör de här nu, den gula här. Vad är sannolikheten för att antal kunder det är inte sannolikhet men det är förväntning. Vad är förväntat antal kunder i löpet av en 5-minutersperiod? Vad är uppgiften att spöra efter? Expectation of X, helt rätt. Expectation of X. För det att vi har funnit att X är antal kunder i löpet av en 5-minutersperiod, så det är också det vi spör efter. Och se X:en, kan vi skriva det som en klon här. Se X:en är på så med en lambda. Vad är förväntningarna till på så fördelning? Det är bara lambda. Ja, men det var nog rätt. Först formel och så tal. Ja, men i uppgave 2B så fann jag att det var 2,5 kunder. Så svaret är 2,5. Ja. Kan jag skriva fel här? Ah, ja. Det, sån är det. Tack så då. Så då är huvudpoängen en förväntning av X. Förväntning av antal kunder innanför en 5-minutersperiod är fördi att x:en är på så fördelt. Det är bara lambda. Och lambda fant vi ut i uppgave 2B eller i uppgave B och 2,5. Färdig. One liner. Nästa. Vad är standardavviket för x? Ja väl. Kan vi spöra efter nå? Vad det vi spöra efter? Var av x är han? Ja, det var ett gott förslag, men det var nästan rätt. Kvadratrota av var ja. Varför det? Det är helt rätt. Nu ska jag begrunda varför det var det vi spöra efter. Låt oss se här. Sammanhang, jag tar liksom en kommentar för det är många som tar fel. Det är väldigt bra att du sa detta där. Sammanhang. Häng. Ska vi se här. Mellan varians. Ska vi se något, men kanske grejer av. Varians och standardavvik. STD avvik. Då är saken det att vi har skrivit här att varians, vi skriver så ner, varians av x är lik sigma av x i andra. Detta är sammanhängen. Det betyder att vi kan skriva så
som det samme som ekvivalent med, og si at sigma av x lik kvadratrota av variansen. Hvor, så kladder jeg her, hvor sigma lik std avvik, og variansen var av x varians. Vi skriver litt her. Varians av x. Dette sammenhengen. Hva forskjellen på disse her? Hva forskjellen på varians og standardavvik? Hvem enkel å tolke, og hvem vanskelig å tolke? Ja? Den her enkel å tolke. Og tolke, skal komme snart tilbake til det. Tolke. Men den der like vanskelig å tolke. Fordi at, men med vanskelig så mener jeg at den her har ikke rette dimensjon. Fordi at det her er avvik i andre, og for å avvike andre så må vi ta kvadratrot sånn som dette for å få tolke det på en fornuftig måte. Med andre ord, det her som vi har sagt nå er ikke noe som forventes å ha med i oppgaven. Men det er et poeng for å se at dere skal se sammenhengen mellom varians og standardavvik, og dette er den generelle sammenhengen. Det gjelder alltid. Per definisjon så er det sånn at varians og standardavvik er sånn som dette, og hvis vi da tar kvadratrot på begge sider, så er kvadratrot oppe i en halv, og da får vi dette her, så er det bare snudd venstre og høyre side. Så standardavvik er kvadratrot av varians. Det er det samme som å si at det er det samme som å si at varians er det samme som standardavvik i andre. Om vi sier det ene eller andre, det er et fett. Så det betyr at det her, vi spør at det er standardavvik, er dette, så det er kvadratrot av varians. Kan man kalle kvadratrot av variansen til en Poisson-fordeling? Det var også lambda. Så det er lik kvadratrota av 2,5. Og hva er kvadratrota av 2,5? Det er 1,58. Dette er et mål på usikkerheten. Mål på usikkerhet. Og vi skal komme tilbake til hva tolkning av standardavvik i lys av bredden til en sannsynlighetsfordeling. Skal vi komme tilbake til litt senere.